Tja, jag heter Johan. Jag tänkte att jag skulle lösa en uppgift som inte är uppgift 2141 i matematik 4000, matte E. För det hade varit copyrightbrott och sånt där. Men det här är en uppgift som liknar den uppgiften rätt mycket. Vi har en funktion, f av x lika med 2 delat med x. Och så har vi en graf till den här. Jag har skissat upp den här väldigt skissartat. På den grafen så sitter en punkt P som jag kallar för x0, y0, koordinaterna. Och drar vi en tangent genom den punkten så säger de att vi får en triangel här tillsammans med x och y-axeln som har en konstant area. Och de vill att vi ska visa att det blir en konstant area på det här. Jag delar upp den här uppgiften i tre delar, eller lösningen i tre delar. Första stora delen är att hitta ett funktionsuttryck för den här tangenten. Det kräver att vi använder lite jobbig algebra för vi har inga fixa värden på den här punkten. Men det kan vi göra. När vi väl har det så kan vi hitta skärningspunkten med x och y-axlar. Och när vi väl har det, då kan vi kolla att triangeln har konstant area. Okej, då sätter vi igång. Jag kommer köra ganska fort för jag har max 10 minuter på mig med den här inspelningen. Det har redan gått 1 minut och 20 sekunder. Del 1 då. Vi ska hitta ett uttryck för den här tangenten. Jag kommer hitta på en funktion som heter y av x. Och den är lika med kx plus m. För vi har en rät linje och vi kan skriva en rät linje på det här formatet. Vårt k-värde får vi av derivatan i just den här punkten. Så här. Vi har en viss lutning här och den kan vi hitta genom att ta derivatan för den här funktionen i den här punkten. Och vi ska se vad det här blir alldeles strax. F' av x, om f av x är 2 delat med x, så är f' av x minus 2 gånger x upphöjt med minus 2. Och tar vi då f' av x0 så får vi att k är lika med minus 2 x0 upphöjt med minus 2. Så i punkten x0 så är derivatan det här. Och det kommer vi använda strax. Jag ramar in det här så att vi ser det lättare. Vi har k-värdet. Då har vi halva uttrycket för den här funktionen. Här kommer andra halvan. Vi vill ta reda på m-värdet då. Så vi vill ta reda på, så här, vi har y av x lika med k gånger x. Jag skriver ut k här direkt. Minus 2 x0 upphöjt till minus 2, det är vårt k-värde, gånger x plus m. För att ta reda på m-värdet så sätter jag in ett x och ett y-värde och vi har inga fixa värden här, men vi har vårt x0 och y0 som vi kan sätta in. Så jag kommer göra det, ta bort den här och sen så skriver jag här istället y0 och här skriver jag x0, det är vårt värde på x0. Och här kommer jag utnyttja en sak till. Och det är nämligen att y0 är lika med f av x0. Vi kan få räkna ut vad y0 är genom att ta den här funktionen, den här grafen här, funktionen som ger grafen, och räkna ut vad y0 ska vara. Och det är 2 delat med x0. De här sakerna tillsammans ger oss att nu ska vi se. 2 delat med x0. 2, jag skriver x0 upphöjt till minus 1. Är lika med. Och nu kommer jag förenkla det här lite grann. Vi har x0 upphöjt med minus 2 gånger x0. Då får vi x0 upphöjt med minus 1. Så minus 2 x0 upphöjt till minus 1 plus m. Vilket är samma sak som att säga att m är lika med 4 x0 upphöjt med minus 1. Och det här till slut gör så att y av x är lika med vårt k-värde som var minus 2 x0 upphöjt till minus 2 gånger x plus vårt m-värde som är 4 x0 upphöjt med minus 1. Där, nu har vi uttrycket för den här tangenten här. Den gröna. Ska gå vidare till
steg nummer 2, och det är att ta reda på skärningspunkterna med de olika axlarna. Skärningspunkten med y-axeln är ganska lätt. Det är nämligen vårt m-värde. M ger skärning med y-axeln. Skärning med x-axeln däremot är lite knepigare. Där behöver vi kolla när y av x är lika med 0. Och det här är samma sak som att säga att minus 2x0 upphöjt till minus 2 gånger x, det här är alltså y av x jag skriver ut, plus 4x0 upphöjt till minus 1 lika med 0. Och vi vill ta reda på liksom, vilket x-värde är det som ger det här lika med 0. All right. Jag kommer göra så att jag multiplicerar med x0 kvadrat för att bli av med de här upphöjt med minus 1. Jag tycker de är i vägen. Så då får vi minus 2x. Minus 2x. Den här kommer försvinna om vi multiplicerar med x0 kvadrat. Plus 4x0. För den här kommer bli x0 upphöjt med 1. Jag skriver bara x0. Lika med 0. Vips, har jag sparat lite bläck här. Och det här är samma sak som att säga att vadå? 2x är lika med 4x0. Och det är samma sak som att säga att x är lika med 2x0. Så blir det, va? Okej, okay. Så skärning med y-axeln, skärning med x-axeln har vi här. Nu ska vi se, 2x0, vi kan ju rita upp där, varför inte? Här har vi alltså 2x0. Det är den skärningen här. Skärningen här uppe ges av vårt m-värde som vi hade här någonstans, 4x0 upphöjt med minus 1. Och vi ska kolla om den här arean på triangeln är konstant, och det ska vi göra i steg 3. Arean på triangeln. Ges av basen gånger höjden delat med 2. Jag håller fortfarande på att lära mig det här verktyget. Får be om ursäkt här. Okej. Basen är lika med 2x0. Höjden är lika med, var det 4x0? 4x0 upphöjt till minus 1. Det här ger oss att arean är lika med 2x0 gånger 4x. Ja, du ser redan nu att det här blir konstant. För att de här x0 kommer ta ut varandra och vi får att det är 4. Alltså. Arean konstant lika med 4, vilket skulle visas eller något sånt. All right, det var det. Hoppas det var kul att följa det här. Du får köra den igen i slow motion. Det svåra steget är det här, där vi liksom blir tvungna att sätta in värden som heter x0 och y0 för att reda på tangentens ekvation. Och extra lurigt är det nästan att vi måste hitta värdet på y0 på två olika sätt. Vi måste eller liksom utnyttja att y0 är lika med f av x0 här för att kunna ta reda på m-värdet för den här tangenten. Det var det. Vi ses i en annan video, tror jag. Hej då!